Jo, det var inte igår. Det är ju mildare idag. Britta, är det dags nu? Britta, kan jag hjälpa dig? Det är ingen fara. Jag är jätteduktig på att hjälpa. Det är ingen fara. Jag hjälper dig jättegärna. Jag klarar mig. Hon klarar sig. Samma gång idag. Lugn, Nils. Vad är senaste nytt? Ja, nu ska ni höra. Det är riktigt dåligt med Jöns Johansson borta i Hyllingeby. Jaså, vad är det med han då? Ja, det är illa. Han har dragit på sig någon rälig smitta. De säger han ser ut som en köttkorv. De där var mat på marknaden. Super och slåss och gjorde en annan. Ja, jag förstår inte hur de törs att pokulera. Alltså där till höger och vänster. Ja, utanför äktenskapets ram. Har ni hört talas om den där tjuvligan som härjar här omkring? Visst fångat en av bröderna. Han ska hängas borta i Björnekulla. Ja, han har visst haft ihjäl någon. Mamma! Lugna till alla som Britta ska föda! Britta ska föda! Tänk att jag skulle få uppleva detta. En maskin som gör papper. Ja, hur kommer då inte framtiden att se ut? Jag är alldeles knäskakig. Det är nya tider. Jag tar ett ord, nu är nya tider. Kan ni förstå att det trycks pengar i våra namnbud? Om vårat gästis fått en fyrsiffrig nya tider. Om jag får säga ja. Kom vad som det är. Nu är det nya tider. Ja, jag är lugn som en kuk. Sitter här så ska vi få er någonting att dricka. Och dricka, tack, vi tar oss av det där när de blir gamla. Sätt dig ut för detta så. Ja. Ska vi in och hälsa på våra middagsgäster, förstår du pappa? Ja, jag pallar. Nej, far. Du måste ta det lugnt. Ja, lugnt. Kör fortare. Jag kan förstå att det är mycket i görningen nu med allt. Storartade planer. Ja, det kan man verkligen säga. Jag har knappt sett skymten av Sir Magnus den senaste tiden. Ja, det var så gott, jag tar en till. Men så trevligt. Hur står det till med direktör? Ja, det har varit bättre. Det måste jag faktiskt erkänna. Men jag tänkte åtminstone leva så länge så jag får uppleva den första pappersmaskinen på plats i Sverige. Svärfar, herr Ekeberg, han har stöttat vårt projekt. Vilket projekt? Pappersmaskinen. Ja, det vet jag väl. Ja, men här är han ju. Herr Ekeberg! Ja, jag ber om ursäkt för min sena ankomst. Jag var tvungen att byta hästar i hörn. Ni är så välkommen, ni är så välkommen. Kära, det är väl ingen brådska. Vi kanske kan ta det efter maten. Middagen står redan framdukad. Aldrig att jag tänker hållas på halster så länge. De där köttbullarna. Jag måste bara säga detta. Att om det inte var så att jag var prästson så skulle jag svära. Enastående. Skål på er. Skål. Ta mig fan. Helvete så roligt. Jag skulle ju vilja säga detsamma. Jag menar, jag är ju präst, men skål för framtiden. Mycket roligt. För benat kul. Skål! Skål! Skål för en lysande framtid. Skål för en vibrande idé. Skål för den nya tekniken som gör att fabriken kan vända statistiken. Skål för att minst vi ska göra. Skål för den yrke som vi spar. Vi är eliten som skapar politiken, så den politiken vi har. Vi är eliten som skapar politiken, och känner ni dig sviken så bra. Skål! Skål! Vi härskar på den här vägen. Ja.